ingenting med att göra med Sverige. Jag har ingenting med att göra med Sverige. Jag har ingenting med att göra med Sverige. Är det sant? Jag har ingenting med att göra med Sverige. Även om jag varit där 5 år i Sigtuna, mina älskar, jag har ingenting att göra med Sverige. Jag förstår att du känner så. När jag säger det så har jag någonting att göra med Sverige. Men det är en film av vad vi gör, va? Ska bli ogillad jag. Extra, darligt extra. Jag brukar vilja ta lite extra. Extra mycket av allt jag. Den här regeln. Som jag länge sedan tog. Är det film eller? Det brukar vara en annan väg. En lättare väg. Välkänna ansikten. Vänliga i botten. Det går inte att veta en chansning. Jag tar en chansning med dig här. Jag blir så trött. Jag kan ju se att du vill säga något. Så inte vara rädd. Jag tycker det är bra så här, va? Bara här, så här, va? Då ska jag snurra. Långsamt. Ja, ska jag kolla. Den får åka ner. Den är försäkrad. Mer bättre än professionell, va? Det här är sån här riktig... Att jag gör det långsamt. Castel kameran. Ja. Castel kameran. Och den gör ljud också, men det är bättre än den bästa rälsen. Ni gör ljudet. Ja, det är skräckligt. Ja. Mer. Så det har allt, va? Ljud är... Everything. Everything. Is it music?